Qajar lanseras med ett stort utbud av tillbehör. För design, last, komfort, multimedia och säkerhet. Precis som på nya Espace har Qajar en manuellt infällbar dragkrok. Den kan fällas in under stötfångaren med hjälp av ett reglage i bagageutrymmet. På så sätt finns den alltid till hands men är utom synhåll och skyddas när den inte används. Anvisningar samt villkor och bestämmelser för användning finns beskrivet i instruktionsboken.